Nästa. Att gå från funktionen f av x är lika med kx plus m. Skriv värden på k och m så att f av 0 är lika med 5. Det är samma. Den här är vår x och det här vår y betyder det. Så har vi 0 och 5. Så vi kunde använda den. F av x är lika med kx plus m. Så har vi f av x är ju 5 när x är 0. Så har vi k multiplicerar 0 plus m. Så har vi m är lika med 5. Okej? Okay. Den går igenom den. Så det måste vara f av x, att k, det spelar ingen roll. Så k kan, vilken sak, vilken alla tal kan du göra. Det spelar ingen roll. Tar du minus 2, det är också okej. Okay. Tar du 0, det är också okej. Okej? Okay. Den går igenom. Genom den här punkten hela tiden. 0 och 5. Det här är A. Vi tittar på B. Då har vi. Vår punkt är 3 och 12. Så vi ska använda den igen. Det här är 12 lika med. 3. Nej, k multiplicerar med 3. Plus m. Så har vi 12 är lika med 3k plus m. Okej, okay? Så det betyder att om jag sätter in m som är 3 till exempel. Okej, okay? M är lika med 3. Så får jag 12 är lika med 3k plus 3. Så minus 3, minus 3. Så har jag 3k är lika med 9. Dividerar jag det med 3, dividerar med 3. Så får jag k är lika med 3 också. Okay. Eller bestämmer jag att m är lika med minus 6 till exempel. Då har jag 12 är lika med 3k minus 6. Så har jag plus 6 där, plus 6. Så får jag 3k är lika med 18. Så dividerar jag med 3, dividerar jag med 3. Så får jag k är lika med 6. Så här k är lika med 6. Eller bestämmer jag att m är lika med till exempel 6, inte minus 6. Så har jag 12 är lika med 3k plus 6. Så minus 6 där, minus 6. Så får jag 3k är lika med 6. Så dividerar vi med 3. Så får jag k är lika med 2. Så har vi 2 där. Förlåt. K är lika med 2. Så det finns oändligt många sätt att göra den här talet. Eller uppgiften.